Okay, nästa. I koordinatsystemet finns grafen till den rätta linjen y är lika med f av x samt andra gradsfunktionen y är lika med g av x. Så har vi g av x och f av x där. Bestäm med hjälp av graferna de x för vilka f av x är lika med g av x. Alltså de är lika. De brukar vara lika när de träffar i en viss punkt. Där är de lika. Okej, så jag skriver här. A. Då har vi x är lika med minus 1 och x är lika med 2. Okej, nästa. F av x är mindre än g av x. Okej, f av x är mindre än. Så vi pratar om den här delen. Nej, mindre än. Förlåt. Inte större. Okej. Så den här är mindre. Så det vi pratar om den här området. Okej, så pratar vi om i bin då. Pratar vi om x är större än minus 1 men mindre än 2. Därför att det hela området där vi pratar om, inte bara punkten. Okay. C. F av x är lika med 2. Ska vi titta på f av x är lika med 2. Så alltså y är 2. Där är vi. Så vi pratar om f av x bara. Den grafen, den svarta grafen vi pratar om. Så det måste vara x är lika med 1. Så. D. G av x är lika med 3. Då pratar vi om den röda linjen. Eller grafen. Vi pratar om den punkten. Alltså. F av x är lika med 3. Betyder vi pratar om den här punkten. Och den här punkten. Så vi har 2. Så har vi x är lika med 0. Eller x är lika med 2. Så f av x är mindre än 0. Okej, ska titta om vi kan hitta en. F av x är mindre än 0. Vi pratar om den svarta grafen. Så härifrån, neråt, det är mindre än 0. Så det betyder vi går ditåt. Så har vi e. Så har vi x är mindre än minus 1. Okej, okay? Mindre än minus 1. Därför grafen fortsätter så. Så det betyder att x också fortsätter till vänster. Okej. Okay? F. G av x är mindre än 5. Så om vi skulle kunna. Jag måste sudda lite så att vi ser. G av x ju handlar om den röda grafen. Okej. Så vi ska titta på 5. 1, 2, 3, 4. 5. Här är ju 5. Mindre av den. Så alla x ska det vara. Alla. Reella x. Därför att den kommer aldrig att gå. När att i är 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, den kommer aldrig i den där linjen. Så det måste vara alla reella x.